Tryck på ringklockan för att aldrig missa en video på min kanal. Okej, jag fick han officiellt. God afton gott folk och gott och varmt välkomna till en ny sprudlande video här på min kanal. Jag heter Tom och jag ska hoppa ut ur en buss nu alldeles strax. Jag kan rekommendera att aldrig göra det. Hoppa aldrig ut ur en buss som flyger. Eller i och för sig, om du väl sitter på en buss som flyger så är det någon form av magi inblandat skulle jag tro. Så då kanske du kan hoppa ut, vad vet jag. Jag tänkte att vi skulle hoppa och landa här borta i staden längst bort där borta. De har tydligen gjort massa uppdateringar till Roblox Fortnite. Jag vet inte riktigt vad de uppdateringarna är, men det är ju några förbättringar antar jag. Oh, vänta, allt. Ja, det kanske jag inte kunde ha sett förut. Så, vad gör vi? Jo, vi hoppar ut 1 och 2 och 3 och 7. Där hoppar vi. Ska vi se, är det några andra som hoppar med oss? Jag är färdig. Jag är den enda som hoppar här. Oj. Nej, jag rökte den för tidigt. Skitsamma då. Zeta. Oh, de har lagt in emojis. Eller emotes heter det väl. Det verkar så. Den ska jag testa så fort vi har landat på några hustakar. Kom igen nu, landa då. Fort som tusan. Så, jag måste börja med att kolla emotesen. Ah, man kan dansa. Ja, ah, men det är schysst. Det är schysst. Man kan dansa. Det är viktigt i Fortnite att man kan dansa. Är inte det? Okej, vårt första mål är att hitta ett vapen. Oh, fasken. Det var länge sedan jag spelade det här spelet. Så vi får se hur det här går. Ni kan inte förvänta er att jag ska äga sönder saker och ting. Oh, sniperipel. Sniperipel, ge mig den. Klart, är jag ensam här så borde det ju vara rätt lugnt va. Fast jag vet inte, det kan ju vara någon som springer hit också. Det har ju hänt förut, om man säger så. Man trodde att man var helt ensam i stan och sen kommer det några rackabajsar ändå och dödar ihjäl en va. Det vill man inte vara med om. Vi skulle behöva ha någon mer bättre automatvapen eller liknande. Plocka upp lite material. Hur fasiken var det jag byggde i det här spelet? Oh, där har vi. Vi slänger bort den där. Alltså en tactical rifle. Snyggt! Så, vi ska se här. Hur var det jag byggde? X, F och V är det. Och hur är jag byter mellan materialen? Är det Q eller? Vänta, tyckte jag hörde någon. Nej, det kanske bara var jag själv. Jag vet inte riktigt hur jag byter material. Ah, okej, okay, då scrollar jag bara. Snyggt, du är med. Ish. Jag är med, ish med i alla fall. Vi skulle behöva flytta om här. Jag vill ha snipen där. Och så lägger vi allt det så där. Då är vi redo. Vi gör så här, vi drar upp på kullen. Vänta nu, vi måste kolla kartan först. Åh nej, trubbel tänker Tommy. Trubbel tänker Tommy, vi måste börja springa. Jag har helt glömt bort att det finns ju en... Det finns ju en cirkel som börjar röra på sig och den ska man ju inte hamna utanför. Så det är väl bara springa för mig då. Jag vet dock inte, står det hur lång tid det är kvar innan den kommer? Ah, det är ganska nära ändå. Det är inte en jättestor karta det här. Hallå, är det någon här? Nej. Då gäller det att se efter här så att vi inte springer på någon rackare. Vi använder mitt extremt fina sniper scope här. Är det någon här eller? Nej, vänta. Tyckte jag såg någon här. Nej. Okej, okay, så stormen börjar röra på sig nu. Det är nog bäst att vi rör oss in mot stan här borta. Så, medan det är lugnt här så kan jag passa på att berätta för er att jag är så tusan glad att vi börjar närma oss 90 000 nu på kanalen. 90 000 prenumeranter alltså. Och tycker ni om det jag gör så prata med era kompisar. Säg åt dem att Tommy, han är rolig att titta på. Han kan man kolla på flera gånger om dagen liksom. Så gör det. Berätta för era kompisar att jag finns, att ni brukar kolla på mig. Om dina kompisar också vill kolla så får de jättegärna göra det. Och lämna en tumme upp på mina videos också. För då vet jag liksom att... Varför ser jag ingen? Då vet jag att ni gillar det. Whoopsie daisy. Whoopsie daisy. Whoopsie daisy. Whoopsie daisy. Okej. Okay. Ja, men du skojar. Yes, fick han. Nice, okej. Okay, det gäller att kolla så att ingen... Det dumma som man kan göra nu är att springa fram och lootar det där. Egentligen så borde jag gömma mig här i huset. Och sen kanske någon annan springer fram och lootar det där. Mm-hmm. Hänger ni med vad jag snackar om? Hänger ni med vad jag snackar om? Det var där någonstans. Där är loot. Det var någon som sköt mig. Vi tar fram min Uzi. Åh nej, nu får jag något viktigt meddelande här också. Nej, det var bara Jumi som skrev. Då är det lugnt. Vänta, de måste ha skjutit.
Ingen aning vart de sköt ifrån kan jag säga. Nej, jag borde vara inomhus. Känns säkrast. Vi kan ju bygga oss upp. Aj, jag är så dålig på att bygga! När jag spelade det här som mest, när jag gjorde lite livestreams och sånt, då så kom jag in i det. Men jag är helt lost nu på just byggarfronten. Vi tar och trycker i oss några sådana. Oh, nice. Nice. Hur var man använder de här nu då? Upps, fel. Jag ska inte bygga en trappa. Jag ska inte dansa. Rackars bananer. Vad är det här nu då? Vi tar bort den. Så. Nu. Using item. Snyggt. Vi tar och trycker i oss de här. Det blir svinbra. Så att vi har fullt i mini potions. Så tar vi en stor också. Så kan vi plocka på oss. Det var en till mini potion där borta. Sen tror jag. Vänta nu. Vad tog min usvägen där? Mini potion. Vi byter ut den. Wow. Jag hörde något som sköt. Jag är ganska säker på att jag hörde någon som sköt. Hallå? Hallå? Jag är rädd här. Kan ni sluta döda mig? Det är 9 kvar bara. Det är 9 kvar! Jäklar, det har gått fort den här rundan. Okej. Okay. Jag skulle behöva gå och loota det där som ligger där ute. Den där som jag dödade. Jag vet inte om jag vågar. Jag är en liten mes när det kommer till den här spel. Nej, vad fasiken. Nu kör vi YOLO swag. YOLO swag, YOLO swag. Ah, jag kan ju bygga. Åh nej, hur bygger jag väggar? Ah, jag vet inte hur jag bygger väggar. Vi har fel material. Okej. Coolt. Snyggt. Okej, vi typ bygger nu i alla fall. Vänta, jag har inte material för det där. Kan jag ändå bygga det? Intressant. Högst intressant. Så gör vi. Snyggt. Vad kan vi nu göra? Vi ska ta... Tactical rifle byter vi ut så får den grön. Och jag är så steg på loota också. Vi skulle behöva en shotgun. Nu skulle jag kunna byta ut den och ta en shotgun istället. Shotgun är alltid trevligt. Då bygger vi upp oss här. Boom. Alltså, vi ska se hur det här går nu. Okej, vi glider upp och kollar lite. Åh nej, vad gör jag? Varför bygger jag in mig här för? Vi måste ju röra på oss. Vi måste röra på oss väldigt fort. Om 50 sekunder börjar stormen röra på sig. Så vi måste springa allt vad vi har nu. Rutinerad Fortnite-spelare. Jajamän, det gör det. Springer vi mitt ute där det är öppet. Jag tar fram snipern. Vi har bara 3 skott kvar på snipern också. Där, jag ser den där. Fucking. Okej. Vi provar att springa lite mer. Jag tror inte han vet att vi är här borta. Det där var rätt långt bort. Men då vet vi det. En person är där. Då är det bara 5 andra personer någon annanstans. Ja, vart är ni? Säg att jag är innanför ringen när jag kommer in här. Nej, det är jag inte va? Nej. Rackarns bananer. Alltså är det någon som är uppe där nu? Och är uppe i snipertornet. Då är jag riktigt körd. Där borta är han fortfarande. Men nu håller vi fokus här. Det blir alltså en stads. Det är inne i staden vi kommer att slåss. Den sista biten. Okej. Jag är redo. Jag kanske kan ta mig upp till... Nej, det kanske jag inte kan. Tänkte att jag skulle ta mig upp till snipertornet. Men vi struntar nog i det. Vi springer här istället och verkar lite coola. Oh, här är grejer. Här är grejer. Jag skulle behöva ammo till min sniperipe. Okej, jag fick han. Jag fick han officiellt. Selfie! Och stort grattis till Lenmal 12 för du vart dagens Roblox selfie. Han är officiellt död, snyggt, valt, bra. Den snipern vill jag ha. Så, perfekt. Jag har fortfarande bara 2 skott, men jag tror den här snipern är bättre. Jag är inte säker. Nej, för sig, den andra var grön. Ah, strunt samma då. Strunt samma. Nu gör vi så här, alla kommer börja springa till den nya ringen som har blivit utsatt och då tänker jag att jag kan stå här. Och döda ihjäl dem. Vänta, det kan vara någon här. Där borta är ett airdrop också. Vi glider fram hitåt. Vi behöver absolut inte springa dit än. Det är gott om tid där. Det är 1 minut kvar och det är ganska nära. Wow, här borta skjuter de. Det är submachine gun. Okej. Okay. Jag ställer mig lite på taket och kollar. Vi gör så. Vart är ni? Era små klåpare. Kom hit för att skjuta er i rumpan. Så det står härliga till.
Där är någon som har byggt en, hade golv där. Det såg ut som att de hade byggt en bro. Eller det var ju tekniskt sett en bro. Men jag trodde det fanns liksom en bro man kunde bygga. Jag borde inte stå här, kan jag säga. Jag borde inte stå här och springa uppåt. Vi springer ner, vi gör så. Det är 30 sekunder kvar. Vänta nu. Okej, okay, jag hörde någon. Väldigt nära. Åh, crapadoodoo. Ah, det där var inte bra. Jag borde ha skjutit han. Eller jag borde ha dödat han, rättare sagt. Vet jag inte vart han tog vägen. Åh, jag träffade han. Okej, okay, vi tar shotgun. Nu är det shotgun som gäller. Okej. Okej, vi trycker oss en mini. Okej, okay, det kan vi inte göra nu, nej. Och det är bara jag en till kvar, hörni. Jag måste springa nu. Jag måste börja springa. Det är bara jag en till kvar. Nu är det final verkligen. Men jag måste in i ringen. För det blåa kommer alldeles strax. Okej, okay. Jag är helt okej ändå. Jag är helt okej med hälsa, helt okej med sköld också. Okej. Ska vi se. Nu kör vi. Oops, Daisy, det är någon som sniper, va? Är han där uppe? Ja, han är där uppe. Åh nej, det är sniper mot sniper nu. Åh, jag fick han! Eller en träff på honom i alla fall. Åh, crap. Jag måste använda den här. Åh, nej. Vänta, varför bygger jag inte för? Jag puckade eller? Okej. Okay. Nej, vad gör jag? Okej, jag börjar skjuta. Alltså, mina skills är inte de bästa just nu. Okej. Okay. Han kommer säkert komma. Ah, jag måste få upp min hälsa. Då kan jag gå på attack. Kom igen nu! Han är där. Vänta, vart tog han vägen? Nej! Fasiken! Okej, okay, vi kom två i alla fall. Det var helt okej ändå, tycker jag. Trevligt! Underbart! Vill du se mer Fortnite på min kanal? I Roblox, eller riktiga Fortnite kanske? Lämna en kommentar, skriv där nere vad du tycker. Och är du ny på min kanal, kanske blir vi refererad hit av en kompis eller så. Skriv det också där nere. Skriv att du är ny i så fall. Så ses vi nästa gång! Salmer och Kingel Tjoho!